Min säkerhetsfara. Ja, och grejen är att vi har kämpat så jävla länge för att vara med i den här. Och hon kommer in efter att ha ridit typ en dag. Alltså inget personligt mot henne, men det är så synd om den där jävla hästen. Jag har ju så bra. Det är så tjockt på så här tider av. Helvete tåget!